Jaha, ja. Hörrni, det var en lustig människa. Vet ni vad hon sa? Hon frågade om det här skulle bli något konstcentrum eller kultur... Här är mitt bageri. Något kulturcentrum. Jag hade aldrig hört på maken. Fattar ni? Hörrni, nu får vi inte glömma bort det här kalaset. Smaka på tårtan. Och skulle du säga någonting, Georg, eller? Men Dead Johansson, kultur och konstnärsaktiviteter är när sådana som sjunger eller målar har någonstans att samlas och göra saker som man tycker om. Ja, men då kan man ju säga att ditt bageri redan är ett sånt ställe, Johansson. För ibland har vi någon som sjunger och spelar här och den där väggen här borta, ser du? Ja, mm. Den har ju Felicia och hennes bror målat. Ja, det är riktigt. Ja. Hörrni, men vi måste få lite fart på den här festen nu. Vi får strunta i de där tankarna. Smaka på tårtan och... Georg, eller George, eller vad du heter. Men du, Johansson, nu ska du få lyssna till Georges förslag. Berätta nu. Ja, men... Om vi... Jag tänkte att vi... Ja... Jo, det förstår Johansson att George tycker att ditt bageri är så very mysigt. Precis. Att det är synd att så här fina lokaler ska only användas till ett bageri. Exakt. Han tycker att vi ska göra om this very nice place till ett hus för kulturen. Ja. Varför blir det så tyst för? Hörre, Johansson, inte ska väl någon konstig typ som han där få göra det, Johansson? Jag tycker han verkar knäpp. Va? Ja. Va? Knäpp? Ja, det är väl du som är din lille fjant. Jag som en konstnärs själ. Hörru. Ja. Hallå, om inte den där typen lämnar vårt kafé, snart så gör jag det. Så ja. Lugna ner er nu, båda två. Napoleon, inte behöver du bli så upprörd och arg för att han... Georg här har ett förslag som han tycker är bra. Och det, jag vill inte att ni sitter här och blir osams med varann. Jag tycker man kan säga att det här... Det är ju så redan att här får man måla på väggen och här får man sjunga och spela och här uppträder ju folk ibland och du, Felicia, har ju sjungit här och Klara och jag tycker man kan säga att det är ett sånt där kulturcentrum i mitt bageri. Men det kan få heta Johanssons bageri ändå. Eller hur, Napoleon? Bomull! Vadå bomull? Ja, bomull. Bomull? Vad menar du med bomull? Du har inte lyssnat på ett ord vad jag har sagt. Jo, ja, visst gjort. Men du, bomull är ju ett mjukt svar. Kan du tänka dig något mjukare än bomull, va? Och minns du vad som stod på väggen idag på tavlan? Ett mjukt svar stillar vreden. Ja, och nu... Helt plötsligt så känner jag mig inte så arg längre. Du, Georg, eller George eller vad det nu hette. Kan du förlåta mig att jag sa så hårda ord förut? Att du var knäpp och sådär. Oh yes, Napoleon, gubben min. Det är klart att han förlåter. Visst, George? Jo, visst. Nu måste du bjuda på kaffe här, Johansson. Nu ska vi ha det nice här. Med ditt, vad ska vi kalla det nu? Ditt konstiga bageri. Ja, och jag har ju glömt kaffet. Ja, du, Johansson. Jag har glömt paketet också. Och paketet? Åh, jag glömmer visst allting idag. Ja. Oj, en sån dag. Jag glömmer kaffet och jag glömmer paketet och jag glömmer. Det kommer lustiga människor och... Ja. Här, Klara, ska du se. Här ska du få en present ifrån Napoleon och mig. Och där ska du se. Det är en överraskning det. Mm. Och så ska vi se.
Då kommer det kaffe. Jag har slagit in det. Så, Napoleon. Häst nu ska få kaffe först. Trevligt. Vad kan det vara? Ja, det är spännande. Och så ska Clara ha kaffe. Du, Felicia, vill du ha kaffe? Jag är så nyfiken. Ja, upp den i port. Är du kul, Napoleon? Ja, och Johansson. Nämen, oh, vad nice. Bomull. Vad fin den var. Visst är den fin? Skulle jag kunna visa mina vänner. Ja. Over there. Tack så mycket. Ja. Jättebra. Vad bra. Äter jag mer? Guds finger. Banden går. George kör sig klar. Varsågod, titta upp mot tavlan. Reagera. Fortsätt, fortsätt. Kan du ta ner handen igen och börja äta? Kan du ta upp den och göra den en gång till? Okej, okay, tack och hej. Då är det nästa. Jag har pek. George är fel. Banden och gå. Okej, varsågod. Nu rullar det. Jo, förstår du, Johansson. George tycker att ditt bageri är så very mysigt. Att det är synd att så här fina lokaler ska only användas till ett bageri. Han tycker att vi ska göra om this very nice place till ett hus för kulturen. Är det bra? Är det så? Ja. Okej. Okay. Nu har vi dialogen mellan oss. Och så kör ni på tills vi säger tack och hej, det gör jag fast dig. Okej. Så när Polen vet att han fortsätter att säga vad det är som händer. Nej, hej. Du får börja med det då. Jag börjar bråka. Ja, din lille fjant. Ja, just det. Nej, hej nu. Ja, just det. Nej, hej nu. Nu får han nog. Ja. Nej. Nu får det vara nog. Konstig. Lustig. Ja, det är väl du som är din lille fjant. Ja. Jag som är en konstnärs själ. Hallå där. Om inte den där typen lämnar bageriet, vårt bageri, Johansson, så kommer jag göra det snart. Vad är det här? Ja, varför inte? Jag visste. Du, knäpp sa jag inte. Säg det, knäpp sa jag inte. Konstig och knäpp. Konstig, men du sa inte knäpp nu. Knäpp och lust, sa jag. Eller vad ska jag säga? Nej, nu får det vara nog. Knäpp! Konstig, ja! Det är precis som att du är din lille fjant. Ja, som är konstnärssjäl. Hallå där. Va? Om inte den där typen lämnar vårt café, Johansson, så gör jag det snart. Nej, vad är det här för någonting? Va? Ja, det är bra. Ligg kvar där.
och be George om ursäkt. Jag känner mig inte så arg längre. Jag är jätteglad. Tack och hej. Kan du förlåta mig? Okej. Okej. Jag säger inget. Ni gör det redan. Nu känner jag mig inte så arg längre. Du, Georg, eller George, eller vad det nu hette. Förlåt att jag sa lite hårda ord förut. Om att du var knäpp och sådär. Ja. Oh yes! Nej. Du skulle köra din grej, va? Oh yes! Napoleon, gubben min. Det är klart att han förlåter. Visst, George? Här kommer George. Ska jag ta den direkt nu? Varsågod, George. Okay. Hon tar den en gång till och så säger du ja, det är klart. Okej, vi tar det samma. Okej, Det tar vi samma igen. Varsågod. Band rullar. Oh yes, Napoleon. Gubben min, det är klart att han förlåter. Visst, George? Ja, nu ja, visst. Ja, just det. Klara, du fortsätter med din nästa replik. Nu måste... Va? Det är Johansson. Nu måste... Varsågod. Nu måste du bjuda på Porter, Johansson, förlåt, det var fel. Okej. Nu måste du bjuda på kaffe, Johansson. Vi ska ha det nice här i ditt, vad ska vi kalla det nu? Ditt konstiga bakeri. Egentligen är du ganska knäpp. Trots bomull. Nej, ursäkta. Och Ulla är beredd att komma in nu. Varsågod. Nu måste du bjuda på kaffe, Johansson. Oh, kaffet har jag ju glömt. Och paketet också, Johansson. Och paketet har vi glömt också. Oj, jag glömmer visst allt. Oh, det här ska bli väldigt nice. Ja. Verkligen. Vilket party. Och tårtan ser så god ut. Ja, visst gör det. Undrar vad som har gjort Clara, ska du få. Tyst på den, Napoleon. Här kommer ju jag med vår present. Ja. Ett paket. Och den lägger jag där åt dig, Clara. Vad kan det vara? Den har Napoleon köpt. Det är nog en... Och vad spännande. Ja, det blir en överraskning. Det är en tårta till. Och här kommer en nykokt kaffe. Och vi börjar väl med... Så jag får se. Kan du ge lite kaffe till Clara där? Oh, det vore nice. Hon är ju ändå hedersgäst. Öppna paketet du, Clara, då. Ja, det blir mycket på en gång, ja. Vänta, ska vi se. Gör, får hjälpa dig. Oh, så spännande. George, skynda dig. Oj. Fort. Titta. Nej, men... en dalahäst, Napoleon, har du köpt den. Som du alltid har önskat dig. Det är så typiskt svenskt. Och mina vänner i USA kommer att bli gröna av avund. Häller upp kaffe nu åt dig, George. Tänk, vad trevligt. Så du var glad hon blev, Johansson? Ja, jag såg det. Och överallt. Ja, vi vill fortsätta en stund. Vi är på partaj här. När vi hade kommit igår. Ja, precis. När det gick så bra. Det var på G, liksom. Oscars roll. Äntligen. Ulla, du glömde att komma in där. Precis. Nu behöver inte jag vara med. Vi spelar in där. Testa. Ja, pappa. Ja, ska vi in. Jättebra. Vi kör igen. Bara sitta, men det var... Vad är en riktig klar? On the beach, liksom. On the beach. Nu kör vi imorgon igen. John Lennon. Vad ska vi ta för avsnitt då? 5:30. Spel av kyckling på skolan. Vi ska se lite grann om... Ja, men jag måste ju kunna mansen. Men det är snart jul och jag är riktig gris. Vilket avsnitt är imorgon? 11. Imorgon är 11. Bara 11. Ja, nu är det fika. Glädjebudet. Ja.
Nu är det slut. Vi får se om vi ringer dig. Oxbråksboken. Vad är den? Oxbråksboken. Det är inte lätt att vara oxe här. Det är så mycket bråk. Oxbråksboken. Det är stolar som har blivit skänkta till verksamheten. Ja, jag märker det. Du gör det där jättebra. Du har liksom en gåva där. Tack så mycket. Ja, men jag ska ringa. Ja, hörni, nu är det macka och det tar vi. Aj! Jag får ju nästan ont i my hand. Är det ingen som hör? Johanssons buggeri. Det är ju här Napoleon ska bo. Jag får ju nästan ont i my hand. Är det ingen som hör? Johanssons buggeri. Det är ju här Napoleon ska bo. Jag har inte tid att stå här hela natten. Det är ju konstigt. Det är den här adressen jag fick. Det är bra. Nu kör vi en annan variant på den här också. Och då är det här. Det är ju konstigt. När vi säger det så vrider du upp ännu mer. Och tittar utåt. Det är ju den här adressen jag fick. Så eller? Ja, vrid upp ännu mer mot kamerorna. Ja. Så ja. Kan du hålla ner huvudet lite? Går det för handen? Att vika ner huvudet. På henne? Ja, och så vrider runt. Så ja. Jättebra. Då tar vi den en gång till ifrån hallå. 13-4. Varsågod. Hallå! Jag har inte tid att stå här hela natten. Det är ju konstigt. Det är ju den här adressen jag fick. Ja. Ja. Jättebra, bandet rullar. Nu tar vi den tredje varianten och då vrider du tillbaka huvudet. När du har sagt det sista, då vrider du tillbaka också. Hallå? Varsågod. Hallå? Jag har ju inte tid att stå här hela natten. Det är konstigt. Det är ju den här adressen jag fick. Det är konstigt den här adressen jag fick och så tittar hon upp. Okej, okay. Då kör vi en gång till. Och istället för slutet vrida in huvudet så tittar du upp mot den där numret. Så ser det konstigt ut. Ja, det är rätt. Tystnad. Varsågod. Hallå! Jag har inte tid att stå här hela natten. Det är konstigt. Det är ju den här adressen jag fick. Tack. Bra, Annika. Vad är det som händer här? Mitt namn är Clara Anderson. Åh, äntligen någon att tala med.
Ursäkta, men vet ni vem som äger det här placet? Ja, det är klart att jag vet. Det är ju jag. Ah, ja. How nice. Men vet ni om att det spökar här? Nej. Oh, look, där är fönstret, det spökar, jag svimmar! Spök i fönstret. Jag tror nog jag vet vem det där spöket skulle kunna vara. Napoleon! Napoleon, är du där? Napoleon! Du måste öppna dörren! Jag kommer inte in! Du måste ta bort det du har ställt framför dörren! Det är inga inbrottstjuvar här, jag ska förklara allting! Är det du, Johansson? Ja! Har du slagit ner tjuvarna? Är du skadad, Johansson? Åh! Jag ska flytta undan grejerna så du kan komma in, Johansson! Åh, den där Napoleon! Nu har han ställt in det igen! Och tänk om han visste hur han har skrämt henne som han har väntat så mycket på! Napoleon, nu måste du öppna! Ja, jag är strax klar! Lugna ner lite, Johansson! Det är värst vad du har bråttom! Så där ja, nu är jag klar! Nu är jag klar, Johansson! Nu har du allt ställt till den, Napoleon! Jag vet inte, vad ska jag göra av henne? Jag måste lägga henne någonstans så hon får vakna i lugn och ro, stackars människa. Vad ska jag göra av henne? Tack så mycket. Tystnad. Varsågod. Mitt namn är Clara Anderson. Åh, äntligen någon att tala med. Ursäkta, men vet ni vem som äger det här placet? Ja, visst vet jag det. Det är ju jag. Oh, how nice. Men vet ni om att det spökar här? Oh, look, där är fönstret. Ett spöke. Ja, ska jag bara snacka. Okej, beredda? Vem? Klara, klar, klar. Vad är det frågan om? Tjuvar, det är tjuvar. Klara, nej, vad är det frågan om? Nu hörde jag det igen. Ja, där rök den. Ja, förlåt. Elände.
klara, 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 klara. Hon klara, klara. Vem? Vadå? Klara? Är det tjuvar? Vad är det frågan om? Det är tjuvar. Jag måste hitta någonting att slå med. Vad ska jag ta för någonting? Vad ska jag ta? Kassaapparaten? Nej, det går inte. Jag måste hitta en brödkabel. Jag måste ringa Johansson. Fort! Oj, nu hörde jag det igen. Nu vet jag att det är inbrottstjuvar. Och vad ska jag göra? Jag måste ha någonting att slå med. Vad ska jag ta? Jag tar kassaapparaten. Nej, det går inte. Jag måste hitta en kabel eller någonting. Jag måste ringa Johansson. Oj, sådär. Oj, här får man jobba för sitt liv. Men nu kommer inga tjuvar i misan i den här dörren. Så det är så. Johansson, han blir nog glad när jag har räddat hans bageri här. Ja, men undra just hur en tjuv ser ut egentligen. Det skulle vara spännande att se hur en tjuv ser ut. Jag tror jag ska ta och kika ut genom fönstret här uppe. Men hur ska jag komma upp? Jag får väl ta och klättra upp och se här. Så där. Oj, nu är det spännande. Oj. Tack och lov och pris här. Är du beredd? Ja. Bandet rullar. Varsågod. Oh, where are you någonstans? Vad har hänt? Spöket, var är det? Men lugn, bara lugn lilla Klara. Du förstår, du är Johanssons bageri nu. Ta det lugnt bara, Klara. Allt ska nog ordna sig. Vad pratar ni om här? Klara, spöken. Vem är hon? Men Napoleon, får jag presentera Klara Andersen. Och Klara, det här är spöket Napoleon. Oh dear! Jaha, nej. Nej, men Klara Andersen, är du här? Vad stackare blev du? Blev du nedslagen av inbrottstjuvarna? Är det sant? Napoleon, my friend. Tänk, efter alla dessa år, såg du spöket? Men. Lyssna lite på mig nu. Så här är det. Det finns inga spöken. Och det finns inga inbrottstjuvar. Det var så här att igår, vet du Napoleon, kommer du ihåg, så kom ju Klaras vän här och meddelade att Klara var lite försenad. Och du, Napoleon, du somnade nog här i bageriet när du väntade. Och
Om ni nu är riktigt lugna så ska jag berätta hur det här gick till. Så var det, tror jag. Och under tiden så kom Clara Andersen och var på väg hit. Jag trasslar till min monolog lite där. Någonstans. Vad har hänt? Spöket, vad är det? Men lugn, bara lugn, Klara. Nu är du i Johanssons bageri. Och allting ska nog bli bra, ska du se, Klara. Vad? Klara? Spöken, vad pratar ni om för någonting här? Och vem är det här? Det här, Napoleon, det är Klara Andersen. Och Klara, får jag presentera spöket Napoleon? Oh dear! Hörde du, Johansson? Vänta först, Klara Andersen! Är du här? Åh, vad skönt! Stackare, vart du nedslagen av tjuvarna? Är det sant, Napoleon? My friend! Tänk efter alla dessa år! Såg du spöket? Men! Lyssna noga på mig nu. Och sätt er lugnt och skönt här så ska ni få höra. Det finns inga inbrottstjuvar. Och det finns inga spöken, Napoleon. Så är det. Utan det var nog bara så här. Att igår, vet du, kommer du ihåg, Napoleon? Så kom ju Klaras kusin här och berättade att Klara var lite försenad. Och jag tror att du somnade här i bageriet igår när du väntade. Och sov här på bakbordet. Och vet du, under tiden var Klara på väg hit. Under tiden fortsätter jag säga vad som helst. Det är ingen som bryr sig om vad jag säger. Alltså, jaha. Ska jag ta dem igen? Ja, bara fortsätter. Och då förstår ni, så hände det här. Alltså här kom på natten när det var som alldeles mörkt. Då kom hon försenad här, våran Klara som vi har väntat på så länge. Och det kanske var det du hörde. Och så blev det massa missförstånd här och det bullrade och skräpade och blattade. Vänta, nice.